Hur fan ska vi göra den här månaden då, Leif? Vi har ju bara 130 kronor kvar på kontot. Ja, hade jag vetat det hade jag väl inte stått här och snabbt, eller hur? Vilket fint väder det har varit här i veckan. Det har ju varit skönt, man har kunnat bada och sola och sånt här. Så. Grilla. Ja, vi har grillat ganska mycket. Jag vet. Så, då blev det 94. Yes. Så, kan du behålla växeln om du... Vad fint ni har byggt om här inne i affären. Det är väl... Ursäkta. Såg vi charken hade ni gjort något vackert eller något. Kommer ring polisen. Förstår ni det? Nu är det nog. Nu är det nog. Jaha, gud. Va? Du tror det är så jävla tufft att ta ett jobb. Sitta där på din jävla stol, va? Jaha, sitter jag dämmer hela dagarna. Dämmer folk. Ska fan aldrig mer handla här igen. Lugn. Herregud.